Hallå, hallå, hallå. Och välkomna till ännu en video här på min YouTube-kanal. Jag heter Klara, jag jobbar som personlig tränare online. Och idag så tänkte jag prata lite om vad för övningar på gymmet som man kan köra som liksom grundövningar. Många gånger märker jag att folk, när man ska börja gymma, så kör man liksom alla övningar man kan hitta. Man kör hur mycket som helst och man bara gasar och gasar och gasar. Och liksom inte riktigt, ja men det blir för mycket, det blir för krångligt allting och man ska lära sig allting direkt. Och kroppen hinner liksom inte riktigt med, kan man väl säga. Att man, ja men man gör allting direkt liksom. Jag tror och tycker, och av min erfarenhet med att träna folk som är nya på gymmet, att det är bra att lära sig ett par saker i taget. Och liksom hitta en övning för ryggen, en övning för benen, en övning för rumpa, en övning för magen, en övning för armar och axlar. Liksom. Och en övning för bröstmusklerna. Och sen så kör man liksom de övningarna. Men efter så är det liksom, ja men man lär sig de övningarna och sen så är det stopp. Det kan vara någon lite mer komplicerad och någon lite lättare liksom. Men man har sin rutin och sen när man känner att ja, men nu känner jag att börjar liksom, om jag börjar lära mig grunderna i de här övningarna, så sen så känner man liksom, ja, men nu kan jag vidareutvecklas, nu kan jag göra något annat, nu kan jag känna mig redo att testa något annat liksom. För jag känner, eller jag tycker att många blir liksom stressade inne på gym och de känner liksom så här, sig osäkra. Och sådär. Och jag tror att det är bättre att lära sig om grunderna i vissa övningar och sen liksom ta det lite lugnt. Inte köra på alla övningar och allting direkt. Min rekommendation är att börja med att lära sig till exempel marklyft. Det är en övning som tar väldigt mycket på hela kroppen om man gör den rätt. Det blir mycket ben och liksom bålstyrka, men också lite liksom överkroppsstyrka för man ska orka hålla upp kroppen, ja, och rumpan är aktiverad och allting liksom. Marklyft kan man göra på jättemånga olika sätt. Man kan ju använda både bollar, kettlebells, hantlar och skivstänger liksom. Så där kan man ju också variera sig väldigt mycket, även om man bara kör en och samma övning. Men då kan man börja till exempel med kettlebell, så gör den ganska enkel och sen så kan man vidareutveckla. Så det är en bra övning. Knäböj är också en jättebra övning, för där kan man göra så många olika varianter som man bara vill. Tillsammans med, ja, med någon slags bröstpress med hantlar eller vad heter det, bänkpress eller någon annan sån typ av övning. Så kan man ju också köra liksom. Och variera sig mellan med hantlar och olika lägen på med bänken, om man vill köra lite mer lutat eller om man vill köra helt plant. Det finns ju jättemånga olika varianter. Så det är ju tre övningar som jag rekommenderar. Sen någon typ av press ovanför huvudet, skitbra. Och sen någon dragövning som man får dra liksom och jobba med musklerna på ryggen. Någonting pressa över huvudet, någonting pressa framåt och någonting som man drar. Det tycker jag är bra att liksom börja med. Sen så kan man göra någon plankvariant om man vill det. Och sen någon kanske biceps för att man vill ha lite snyggare armar liksom. Men i början så behöver man liksom inte köra på fullt hela tiden och köra alla övningar. För jag tror att man blir så himla stressad av det. Utan man börjar liksom, börja lite försiktigt, hitta några övningar som du lär dig och känner liksom att du har kontroll över. Och sen så utveckla därifrån, tänker jag. Så kommer det kännas enklare att gå till gymmet. Speciellt om man kollar upp så här, okej, okay, om man tränar på ett gym där det kanske bara finns en eller två platser för skivstänger. Så kanske man kan lära sig hur man gör med skivstängerna. Men också om det är så att det är helt omöjligt att få tag på den här skivstängen om man alltid tränar mellan 5 och 6. Och det är alla andra också tydligen ska träna då. Kan det vara bra att lära sig både med skivstång
och med en kettlebell till exempel. Så man har varianter så man inte känner sig låst. Okej, nu är jag på gymmet. Den här skivstången verkar vara upptagen halva tiden jag ska vara där. Och jag vill inte stå här och bara vänta. Och jag har redan hunnit göra alla mina andra övningar. Ja, men då får jag köra med kettlebells istället om jag ska göra knäböj liksom. Så det går ju att göra på så himla många olika sätt. Man behöver liksom inte bara göra en, utan man kan göra massa olika. Så take away är alltså att lära sig ett par övningar först innan man lär sig liksom massa olika. Så man gör liksom några saker i taget. Testar, utvecklar och sen så går vidare efter det liksom. Så att man förbereder sig och huvudet hänger med liksom i hela träningsgrejen. Hoppas att det här, att du hängde med och att du fick liksom ut någonting av den här videon. Tryck gärna på tumme upp om du vill ha fler sådana här. Och om du har något speciellt ämne som du vill att jag ska prata om så får du jättegärna kommentera och skriva. Så ska jag ta upp det. Tack så mycket! Hejdå!